Jag vet en dejlig rosa och vit som liljeblad. Okej, det var härifrån vi började gå. Vi skulle gå in i skogen. Gick upp ifrån huset och så gick vi rakt ner i skogen. När jag på henne tänker så görs mitt hjärta glad. Jag tecknar och skriver barnböcker. Och skogen har morgon fått spela en allt större roll i mina sagor. Det är egentligen inte så konstigt eftersom jag vuxit upp i skogsbygden i Eringsbåda. Sedan jag flyttade från skogen har jag bott i Karlskrona och på Öland, i Umeå och nu bor jag i Malmö. För varje år som går så tecknar jag mer och mer skog. Mer och mer natur och jag tänker att det är för att jag saknar skogen. Och ibland får jag abstinens. Jag blir som rastlös och trött och ofokuserad. Det händer att jag till och med blir deprimerad och då får jag sätta mig på tåget hem och gå några timmar i skogen för att ladda upp mig. Jag har ett minne ur min barndom av en dag i skogen med min mormor och mina kusiner. Vi plockade blåbär bland tomtar och troll och älvor. Och under min uppväxt har jag bara tänkt på det minnet vid några fåtal tillfällen. Och en gång när jag läste en artikel om hur man kan konstruera minnen till sin barndom i efterhand så använde jag det som en möjlig förklaring till mitt minne av dagen i skogen. För jag tänker att ingen kan väl på allvar tro att de har sett tomtar och troll och älvor. Eller? Det här är vad jag minns av en sensommardag i de småländska skogarna i mitten av 1980-talet. Min mormor, jag och mina kusiner gick på ett led från huset och följde en smal stig som sluttade ner i skogen. Vi passerade en glänta med torrt högt gräs och en björk i hörnet. Vi stannade vid en stor sten i en sluttning. Det fanns liksom ett utrymme under stenen. En slags grotta och jag minns hur mormor säger att där under, där bor nog trollen. Jag tittade och tittade under stenen. Så såg jag en dörr som var upplyst av ett guldskimrande ljus. Dörren var stängd och mormor trodde att trollen, de var nog inte hemma. När vi satt hukade i blåbärsriset tittade jag då och då upp och kunde se troll smita bakom ett nedfallet träd eller en stubbe. Jag minns att vi såg dem allihop. Hur vi ropade till varandra om var trollen gömde sig. Jag minns när mormor sa att min kusin var lik en älva. Och hur jag såg dem då. Små som trollsländor. Dansandes i dimman över mossan. En liten gubbe med grått skägg, grå kläder och med grå struthatt på huvudet sprang blixtsnabbt förbi oss och sprang in under ormbunkarna. Jag minns upprymdheten när vi kom tillbaka till huset efter utflykten och hur vi pratade i mun på varandra när vi skulle berätta för våra föräldrar om allt vi hade varit med om. Och hur de låg överseende och utbytte de där vuxna blickarna som jag förstod betydde att de inte trodde ett ord. Någon kväll efter min mormor gått bort kom min mamma upp på mitt rum med en bok som mormor skrev dikter i. Hon frågade om jag ville läsa den och fundera på om det fanns någon särskild dikt som prästen skulle kunna läsa på hennes begravning. När jag fann dikten I skogen fick jag plötsligt bevis på att dagen i skogen med min mormor och mina kusiner verkligen hade hänt. Jag hade inte hittat på det. Vi gingo ut i skogen. Vi tänkte plocka bär. Det finns så mycket roligt som man kan hitta där. Vi tog det ganska makligt. Vi höll en barnahand. Och skogen susade så fin. Vi gick i allemansland.
I det stora tysta berget, där kanske trollen bor. Vi tyckte att vi såg en dörr, i stenen grå och stor. Men fast vi väntade en stund, så såg vi ingen där. Trollen kanske var ute för att plocka lite bär. Men i den gamla stubben, det är vi säkra på. Det sprang en liten tomte ut, vi hittar inte på. Han var liten, grå och rynkig, men han var inte ful. Vi undrar om det var han som var hos oss vid jul. Det kom ett litet ormbarn och slingrade så tyst. I famnen for ett människobarn som inte sa ett knyst. Men vi kom på att ormen blott var på promenad och skulle skynda hem till mor så hon blev nöjd och glad. När vi höll på att plocka bär, vad tror ni vi fick se? En liten älva plockade på tuvan strax bredvid. Hon hade rosa joggingdress och långt och vackert hår. Och när vi ropar hej på dig, ett leende vi får. Så måste vi ju fika och vila våra ben. En liten fågel sjöng för oss från grå och mossig sten. Och älvan satte sig hos oss, hon drack av våran saft. För när man är i skogen får man ha huvudet på skaft. Så säger barnens mammor, ni hittar bara på. Men det är mycket lättare att plocka blåbär då. Ja, ska man ut i skogen, då ska man roligt ha. Och både ungarna och jag, vi tyckte det gick bra. Så länge jag har arbetat med konst har jag drömt om att en dag få illustrera en utgåva av Bland tomtar och troll. En annan dröm är att få någon av mina barnböcker utgiven. När jag läser min mormors diktbok påminner jag mig om mina drömmar och var jag kommer ifrån och vem jag är. Jag påminner mig om att inte tvivla på mina minnen, även om de innehåller tomtar och troll och älvor. Jag tänker på vad jag är nu och vad jag är på väg. Stormar och skogsbruk har förändrat skogen sedan jag var 5. Stigar har ersatts med vägar, plantor har blivit höga träd och gläntor har vuxit till ödsliga kalhyggen. Det är som om platser som betytt så mycket för mig helt försvunnit. Eller i alla fall förändrats så mycket att jag inte alls känner igen dem längre. Ibland när jag går i skogen funderar jag över vad trollen och tomtarna och älvorna gömmer sig idag. Om de har blivit bättre på att gömma sig, eller om jag bara inte kan se dem längre. Så jag fortsätter att gå i skogen. Och jag fortsätter att teckna. Och så fortsätter jag att hoppas på att jag en dag ska få se dem igen.